garvar åt. Vi ska sota. So, sorry. Ni speak no Swedish. Knivmord i handen. De rapporterar från Sverige. Ja, fan, jag fixar lite kaffe också. Killens liv hängde på en skör tråd. Han ligger fortfarande på sjukan. Han kanske aldrig kommer kunna gå. Kan jag och Susie och slappte jävla kärringjävel. Jag sa honom, det är ni. Vi ska visa vilka vi är. Sluta. Sluta. Svär trohet mot Adolf Hitler, odödlig ledare för vår ras och det system han står för. Heil Hitler! Gör du? Det är jätte, man hittar mig. Det går så jävla snabbt. Jag ser hur det går, så fort det slutar. Det finns inte ett äktenskap som har... Vad är frågan? Vi ska sota här. Too much love in this Mississippi heart. Too much love in this Louisiana heart.